Om detta var min sista dag. Det här är Sara Elisabeth Källström. Jag bor på Irland. Då skulle jag sända ut detta meddelande. Från ett badrum. Jag tycker inte om när folk mördas, våldtas. Jag hatar domestic violence. Nu är det dags för Halloween. Vad ska du göra under Halloween? Ska du begå brott, skräck, terror, hot och våld? Jag är glad att jag lever. För ett tag vill jag verkligen inte leva. Men jag lever. Jag mår bra. Jag är inte psykiskt sjuk. Vad ska du göra under Halloweenhelgen? Under Bank Holiday? Det finns det inte i Sverige, men det är en Bank Holiday. På måndag här på Irland. Jag bor och arbetar med PPS number på Irland. Vad är du? Och så ett litet meddelande till. I have the black pearl. Come and get it. Bye.